100 100 Prilozi Adverb Već jednom, još nikada Någon gång, aldrig Någon gång, aldrig Jeste li već jednom bili u Berlinu? Har ni varit i Berlin någon gång? Har ni varit i Berlin någon gång? Nej, još nikada. Nej, aldrig. Nej, aldrig. Netko, nitko. Någon, ingen. Någon, ingen. Poznajete li nekoga ovdje? Känner ni någon, några här? Känner ni någon här? Känner ni några här? Nej, ne poznajem nikoga ovdje. Nej, jag känner ingen, inga här. Nej, jag känner ingen här. Nej, jag känner inga här. Još ne više. Ännu längre. Inte längre. Ännu längre. Inte längre. Ostajete li još dugo ovdje? Stannar ni ännu längre här? Stannar ni ännu längre här? Nej, ne ostajem više dugo ovdje. Nej, jag stannar inte längre här. Nej, jag stannar inte längre här. Još nešto. Ništa više. Något mer. Inget mer. Något mer. Inget mer. Želite li još nešto popiti? Skulle ni vilja ha något mer att dricka? Skulle ni vilja ha något mer att dricka? Nej, ne želim više ništa. Nej, jag skulle inte vilja ha något mer. Nej, jag skulle inte vilja ha något mer. Već nešto. Još ništa. Redan något. Ännu inget. Redan något. Ännu inget. Jeste li već nešto jeli? Har ni redan ätit något? Har ni redan ätit något? Nej, još ništa nisam jeo. Jela. Nej, jag har inte ätit något än. Nej, jag har inte ätit något än. Još netko. Više nitko. Någon mer. Ingen mer. Någon mer. Ingen mer. Želi li još netko kavu? Skulle någon mer vilja ha kaffe? Skulle någon mer vilja ha kaffe? Nej, više nitko. Nej, ingen mer. Nej, ingen mer.